Gud vad bra ljus det var. I alla fall så, i den här videon kommer jag göra en haul, eller haul. Fortfarande osäker hur man säger det. Det kanske finns två olika sätt att säga det. Så, alla säger olika, men jag ska göra en haul. Så, eller haul. Alltså gud, jag vet inte. Men jag var haul. Jag var med min kompis idag på Nova. Ett typ shoppingcenter i Lund. Ja, vi shoppade där. Vi var där från klockan 11:15 till typ 3:30. Så vi var där ganska en lång stund. Och det jag menade var att jag har köpt lite saker och fått med mig hem. Och jag har bara köpt kläder och jag är nöjd med allt jag köpt och jag har köpt och betalat allt själv. Och jag menar själv med mina pengar, sparpengar. Men jag tänkte att vi kan börja på H&M. H&M var den första affären vi gick till, om någon vill veta. Men jag var så, köpte jag då ett sånt här, ett pack med 7 par svarta strumpor. Och nu kan se här kanske om det inte, att det är korta, att det är såna här korta strumpor. Och alla är svarta, så det är 7 par. Det behövde jag. Och de är från H&M och de kostar 79,50. Om man bryr sig. Nästa affär var Gina. Från Gina fick jag också med mig lite saker. Det var länge sedan jag hanglade på Gina. Men jag hanglade på Gina. Och det är roligt att jag gjorde det. För jag hittade saker. Men i alla fall så köpte jag det här lite polo. Den där ringade tröjan. Den ser ut så här. Och den är i marinblå. Eller alltså mörk blå färg och vit. Och den är så här randig också. Den är i small. Jag ville ha den extra small. Den är lite lång. Men i alla fall så. Alltså här i baksidan. Den är långärmad. Och ja, det är från Gina. Och här är det lite inne i kragen så är det lite ljusblå. Jag var så jätteglad för det här. För jag har ingen som liknar. Men sluta nu det här ljuset. Ingen som liknar den här tjejen. Den kostade 249 kronor. Så jag tycker det var värt det. För jag har ju som sagt inte någon liknande tröja. Från Gina också köpte jag den här tröjan i rosa. Det är en vanlig t-shirt. Och det står optimist. Så jag är en optimist alltså. Optimist. Jag fast jag är den extra small och det kostar lite lite kronor. Och den är också från Gina. Sista plagget från Gina är en likadan tröja. Men i färg är vit. Och jag är inte helt för det står fearless. Så den är vit med svarta där det står fearless. Den är faktiskt i small, storleka small, för att den fanns inte extra small och den här är lite stor. Men jag gillar inte stora tröjor, så jag tror jag kommer ha den här hemma. Det kostar också 99 kronor. Jag är jättenöjd att jag gick in där, för de hade väldigt, väldigt fina saker och jag kunde inte välja riktigt. Vi tar sista affären som vi var inne i, var Big Book. Och från Big Book köpte jag ett par byxor, långa byxor, svarta. Med såna här accessoarer, eller detaljer, med såna här kedjor. Långa, svarta
vanliga midjade byxor som de går till låret. Och baksidan, ja, de är svarta. Jag provar dem väldigt ofta, eller väldigt mycket. Och jag kollar att de var väldigt bra för att vara stretchiga och man kan sitta ordentligt i dem. Och det är size small. Jag är liten och kort, så då blir det. Jag har inte så mycket att säga om de här, förutom att de kostade 299 kronor. Och för de här tycker jag faktiskt det var ganska bra pris, för att de är snygga och fräscha och väldigt moderna. Och det är ganska många som har det, de här växlarna, och jag gillar inte riktigt att jag köpte dem på det sättet, om man skulle säga så. Att många har dem. För att det kan bli lite så här, härmar du mig eller, ja. Men nu är jag äldre än 5 år och då så är vi inte sådana härmar du och det. Man får inspiration och jag hittar dem här och jag tycker de var snygga och jag vill att ha dem ganska länge. Så det var allt det jag köpte på Nova. Och jag har lagt upp lite bilder på den här lilla Nova-trippen kan jag säga. Har jag lagt upp på min blogg. Så gå gärna in där och titta. Även den här videon kommer komma upp på min blogg. Så jag hoppas ni får en trevlig måndag. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!